Hej, vi ska snart åka till Veda. Vi ska filma då. Alexandra ska bara spela klart. Alexandra bott här i nästa halva sitt liv. Vi har bott här i... Jag köpte till Stumpa idag. Det är alla hjärtans dag. Idag är 14 februari 2023. Och vi flyttade hit 11 december 2011. Så jag har bott här i 11 år och 2 månader om 3 dagar. Och Alexander, han är ju 22 år och 10 månader. Så han bott här nästa halva sitt liv. Från nu och framöver så blir det mindre än halva livet. Han fyller 23 nu den 9 april 2023.